Hörru du, du måste vara ombordsreparatören. Där var det varmt blod. Jag svettas ju knappt. Visst ja. Det ska vi ordna på momangen. Eller hur, Lilleputt? Såklart att vi kan. Storus Klumpikus. Håll den. Slappar på arbetstid, va? Säg till när det är tillräckligt mycket ånga. Det räcker nu. Förlåt, ännu mer. Ångan tänjer vad vi gör, sätt fart.